ägaren och tränaren till Team OK, nämligen Rickard Westerink. What are your feelings right now? What are my feelings right now? I think this is a wonderful, that is the most wonderful race in the world, I think. And I can believe we can win today. I've always said there's no horse can beat Baldigal. And it's my horse is beating Baldigal. It's wonderful. It's a star. My Team OK. It's your Team OK also. But I mean, he's 10 years old. It's his fifth Elite Lop, and still he performs in this way. Yeah, but the horse is not tired. I think the horse is always in good shape. He's not racing very well. It's racing 12 times in a year, I think. And the horse has the head. It's a computer in the head. He's thinking for me. He's more intelligent than me. And he obviously likes to race. He likes to race. That is his life also. Racing and traveling. And that's what he loves, that's what I love. What did you think today when he took the lead? When he took the lead, it's not the same horse. On the lead, it's a very strong horse. When he's behind, he needs no help to the horses, I think. And he will do all this work by his own. Congratulations. Thank you very much. Rickard Westerink alltså. Och Björn Goop. Kom Björn. Berätta för oss vad som går igenom kroppen hos dig just nu. Ja, det är mycket känslor. Jag är lite chockad såklart. Jag är med precis som alla andra. Team OK vinner Elitloppet. Men det är också mycket känslor för den häst som betyder mycket för travsporten. Framförallt i Frankrike. Han är känd i hela Frankrike. Och att han kommer tillbaka som 10-åring, det är ju inte normalt. Berätta om ditt band till Team OK. Det växer ju hela tiden. Det är en fantastisk härlig individ. Jag tror att jag önskar alla få köra en sån häst någon gång. För att han är helt underbar att köra. Det är liksom som att köra finaste bilen som går. Han är avslappnad, lugn. Och precis när starten ska gå, liksom innan det, så är han supertaggad. Hur kan han vinna Elitloppet återigen som 10-åring och slå sina konkurrenter? Jag vet inte. Han är liksom en krigshäst. Jag vet inte om man kan jämföra dem kanske med Rocky. För att det kommer alltid en ny film på något sätt. Och det gör det med Team OK också. Det kommer alltid en ny säsong. Och han reser sig alltid liksom. Han har varit slagen av Bold Eagle så många gånger. Och vi kände oss som vinnare varje gång vi är slagna och är tvåa, trea liksom. Och sen då få vinna här på min hemmaplan med honom liksom. Och det är sista året han tävlar i Frankrike. Och det känner ju ägarna också att slutet är nära. Men det betyder jättemycket för mig att få vinna här. Hur stor är den här stunden i ditt liv? Är enormt stor. Det är så mycket känslor med gänget liksom. Alla älskar den här hästen liksom. Det har inte med pengarna att göra på något sätt. Utan det här har med hela hästen att göra. Att han är en exceptionell individ. Och att han har liksom hållit på så länge. Och alla vet att det snart är slut. Men det är... Jag tror alla är nästan lite chockat glada. När du klev upp på podiet där borta. Vi stod ju en bit ifrån. Men det kändes som att alla känslorna på något vis exploderade där och då. Ja. Det. Alltså man är så stolt över den här publiken. Jag menar, det finns ingen annan sport som har sån här publik som hejar på alla liksom. Och framförallt uppskattar hästarna. Och det är de vi är stolta över också. Sen att man får publikens jubel och tackning efteråt liksom, det betyder mycket. När under dagens lopp kände du, förstod du, anade du att ja, men jag kan kanske ändå vinna det här? 100 kvar, om jag ska vara ärlig. Jag tänkte, när kommer han? När kommer Bold Eagle? Det tänkte jag nog nästan hela loppet. När kommer han? Men han hann inte fatta oss. Istället är det Team OK som lämnar dem här mitt på upplopp. Ja, men han är ju en häst som är exceptionell. Han reser sig varje gång liksom, på 9-10. Liksom. Det är helt otroligt. Han går ju alltid bättre i andra heatet liksom, på något sätt. Det är otroligt.
Han gillar att resa och tävla, så Rickard. Är ni lika där? Ja, han gillar att äta också och det är väldigt viktigt. Och fira då? Ja, Timoko ska nog få välförtjänta morötter och jag och Rickard, vi ska nog fira, ja. Det låter bra det. Stort grattis, Björn. Tack så mycket, Peter. Björn Goop, Timoko, Rickard Westerink vinner Elitloppet 2017.